Nova Noir. Ingen film är för smal. Igår fick vi motefotograf och motefilmskapare Solveig Selj i studio. Hon har sin bas här i Oslo och har jobbat för storheter i motevärlden som bland annat Vanity Teen som är ungdomsversionen av Vanity Fair. Hon har jobbat för Heart Magazine, Campus, MTV, SVA Magazine. Hon har gjort väldigt mycket. Hon tar foto, hon lagar film och musikvideor och vi har tagit en prat med hon. Hej Solveig Selj, välkommen. Och det är jätteflott att du kunde komma och snacka med oss idag. Vi har några spörsmål som gäller motefilm. Ja. Och helt först vill jag bara spöra, vad är egentligen en motefilm? Nej, det är nog inte en klar definition på det. Det är en film med fokus på mote. Jag tror det är väldigt många olika måter att göra det på. För min del så har det varit mer fokus på det konstnärliga än kanske akkurat på moten, förhållande i alla fall. Okej. Okay. Och i förhåll till fotografi, hur är processen att laga en slik film? Jag är ju stillfotograf upprinnelig, har den utdannelsen, så jag brukar väldigt mycket av det när jag planlägger en motefilm. Så jag planlägger ganska likt, bortsett från att du börjar gärna med musiken. Ja, när du är inne på musik så tänkte jag på det, för när jag sett filmerna dina och många andra, jag så för exempel en David Lynch-film för Dior, då var det på, i alla sammen väldigt mycket fokus på musiken. Så jag tänkte, hur viktig är egentligen musiken för filmerna? För min del så är det väldigt viktigt. Jag brukar det både som inspiration och när jag har själva skjuten för att sätta modellen i riktig stämning. Men också när jag redigerar filmen så redigerar jag efter musiken för att få det till att virka starkare, uttrycka jag söker. Okej, okay. Brukar du då musik också när du som fotograf tar bilder? Ja, det gör jag ofta. Men där är det ju som inspiration och underskjut. Men denne motefilmbranschen, är det, hvis man kan kalla det för en egen bransch, är det mye möjligheter för dig där ute? Det är ju inte en stor bransch förlöpig. Det är ganska färskt och jag tror det har något att göra med de nya digitalkamerorna som kommer nu med väldigt bra filmmöjligheter. Så därför är det väldigt många flinke fotografer som kanske inte har bitit sig ut på det här ända. Äldre fotografer, så jag tror att vi unga har en större möjlighet där till att hävda oss och kunna ja, komma lite fram i lyset. Har du någon gång tänkt på förhållandet för när du lagar motefilm då i förhållande till Norge och utlandet? Har du prövat något i utlandet för exempel? Jag har inte tänkt väldigt mycket på det, men jag har märkt att marknaden är mycket mindre när du börjar jobba på internet. Du når ut till mycket fler större marknad. Jag har fått flera uppdrag från utlandet, bland annat för Vaga Magazine i New York. Och det är ju inte något jag jobbar konkret mot, men de har sett tingene mine på nätet. Och... har du hållit på länge förresten? Jag var färdigutdannet i 2009, så inte så väldigt länge. Det är kanske någon av lytterna våra som kunde tänka sig att jobba med något som det. Har du något tips för den? Som har lyst att skapa sådana motefilmer? Ja, egentligen vill jag bara säga, si, lag det du köpt ett bra kamera och låt dig inspirera och pröva dig fram egentligen. Jag har ju ingen utbildning i film, men jag har sett mycket film och man plockar upp mycket mer än man tror. Och jag jobbar väldigt mycket utifrån det jag kan inom foto och stillfoto i förhåll till komposition och sånt, så pröv dig fram och bruk internet för att visa dig fram är mina bästa råd. Men när vi först är inne på det, kom du in i den här typen av arbete som fotograf och filmskapare inom moten? Jag studerade foto i 2 år på Bilder Nordic. Och sista semestret så hade jag en huvuduppgave hvor vi blev anbefalt att göra film. Men skolan hade inte något utstyr till det eller något. Jag hade inte börjat att fokusera på det ordentligt. Så det var inte så väldigt många som tog tag i det. För det var så pass nytt och vi hade inte något kunskap om det egentligen. Men jag satsa och fick väldigt god tillbakemelding på resultatet. Och det fristad till antagelse. Den inspiration som kommer från musik, finner du också inspiration från andra som gör något liknande dig själv? Ja, man gör det, men kanske inte så mycket andra fashionfilmer. Och det syns jag kanske är bra, för då blir det inte sånt där på något efterliknande någon.
Jeg henter veldig mye inspirasjon fra stillbilder, fra vanlige spillefilmer, fra andre mennesker på gata, fra byer. New York en fantastisk inspirasjon. Der kan jeg gjøre alt mulig, føler jeg. Kan jeg bare spørre om en ting? Hvordan, hvordan dette I forhold til de klærne modellene for eksempel bruker I musikkvideoene? Er det på en måte en slags promotering av klærne også? Ja, det det, men det blir ikke like konkret som en bildeserie, for der klærne kanskje mer I fokus, men dette varierer også fra magasin til magasin, hvor mye de setter fokus på klærne. Men I fashionfilmer det nok kanskje litt mer åpent. Du har litt mer frihet. Du kan gjøre veldig konkret, her et antrekk, her et nytt antrekk, mens du kan også lage en film basert på kanskje bare et antrekk eller... Som siste spørsmål så har jeg snoket litt på internett på din side som solveiselg.blogspot.com og derifra så jeg at du kan gå inn på portfolioen din og se de forskjellige tingene du har gjort og så sa jeg at du har laget videoen, eller regissert videoen til Lie av Sigrun Sparbø, det hun heter? Ja, Sparbo. Sparbo, ja. Og så lurte jeg på om du vil si noe om denne, for jeg tenkte jeg skulle spille noe etter intervjuet. Ja, jeg synes det veldig gøy å gjøre musikkvideo. Jeg har bare gjort en tidligere, og synes det var veldig morsomt å få forespørsel om å gjøre en til. Jeg fikk veldig frie tøyler, og vi satte sammen historien sammen. Og sånn sett kan jeg da sette fokus på det estetiske, og føle at jeg bidrar mye mer enn når jeg får et manus som må følge det 100%. Så det var en veldig morsom jobb. Ja, handler han om noe, eller det følger av musikken og teksten I sangen? Ja, den handler om sangen, egentlig. Den handler om teksten litt vag, og det ville vi holde på også i musikkvideoen, sånn at man kan legge ting I det som man I sitt eget liv da, opplever. Supert. Tusen takk for at du kunne komme. Tusen takk. Takk for meg. Så nå skal vi spille sangen Lie. Look, don't trust me, no, there's no use, 'cause I don't know what's real. This is way too much to fail.